Ja men tjena och välkommen till ännu ett avsnitt av min podcast här på YouTube, Spotify. Jag vet inte vilken plattform ni lyssnar på, men välkomna ska ni vara till Jölle-podden. Så dagens avsnitt kommer mestadels handla om att jag kommer äntligen ventilera ut lite problem som jag har, för att jag känner att jag behöver ventilera till er och höra lite grann era åsikter, grejer man kan göra. Jag har också snackat med farsan om det bekymret jag har nu, men det är så att mina pengar räcker liksom inte riktigt till. Jag vet ju vart faktoren är att jag liksom, you know, jag super bort så jävla mycket pengar på barer. Och alkohol har blivit mer än liksom mat generellt. Sen har beställt så mycket pizza och sallad från, you know, jag gener pubben och det bara, allt är bara kaos i mitt huvud just nu. Det suger generellt att vara vuxen. Men man måste ta ansvar och liksom, you know, försöka lösa det här på något sätt. Så mina idéer är ju generellt att, ja men då får jag hålla mig till att ingen sprit den här månaden. Jag måste betala av fakturorna för snus och leva på det jag har. Handla mat om jag liksom har råd med det. Så liksom så mycket som jag kan. Käka bättre och ha bättre sömnrutiner och liksom bara göra en helt enkelt en self-improvement month. Och inte liksom göra så mycket spontana beslut och inte beställa från någon restaurang och så vidare. Och käka mindre också på jobbet. Det är lite grann liksom min plan nu, men jag vet inte hur jag ska liksom lyckas med det. Det är så svårt att stå emot de här liksom impulserna när de väl dyker upp. Speciellt när det kommer till hunger. Alltså liksom jag är hungrig och då jag orkar inte laga mat och då liksom, men då beställer jag från restauranger istället, för att jag har ett impulsivt beteende när det kommer till såna saker. Goddammit. Generellt så livet har ju sett bra ut hittills. Jag liksom har ju haft mer pengar och kunnat egentligen klara mig, men spriten, alltså det är spriten som liksom lockar. Och jag hatar det. Jag har liksom inte råd med skiten. Men jag vill ju ändå liksom ha kul. Och inte bara sprit, jag vill liksom ha kul på andra sätt med. Men allting kostar ju pengar i vår värld. Och sen skatten också är så jävla dyr. Om vi säger att utan skatten så hade jag liksom fått 15-16 lax istället. För liksom jag ligger nu under 10. Och det har liksom dragit typ så här, vad är det? Typ 6000 spänn, 4, nej vad är det, 5-6000 av skatt, det liksom går bara till skatt. Och då kan man ju liksom tänka sig, men vad fan, då kanske det är bättre att egentligen köra på, om vi säger lite USA-taktik, att you know, jag betalar när jag liksom behöver hjälp och så vidare, går till kurator och så vidare. I don't know, för att det är, alltså jag har ju redan problem med psykiatrin. Och varför? Det är för att deras metod till att liksom hjälpa en, i alla fall här, och så har jag hört av massa andra ställen, andra psykiatrier, fan i mig, vad heter det, i södra Sverige, ännu mer i norra Sverige, inte bara i Övik, liksom att vår psykiatri suger. För att läkarna, de bara ger ut medicin. Och de ger inte det gratis heller. Inte i alla fall till de som är över 18. Så jag ska behöva betala för mediciner. Som dessutom skruvar mitt liv ännu mer. Det var mitt fel dock att jag inte längre kan liksom få någon sömn på rätt sätt. För att jag avslutade medicinerna abrupt när jag märkte att jag mådde bara sämre och sämre. Medicinerna jag inte kan rekommendera alltså är Alimemazin, Sertralin, Propavan, fan är mig, Oxascand, Escitalopram och mirtazapin. Det är de mediciner, alltid antidepressiva eller sömnmediciner. Det är jättestor bieffekt, generellt stor bieffekt att liksom man mår mycket sämre när man liksom har tagit såna mediciner. Och det är fucking hell. Det är bara kaos. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra åt det här liksom. Hur ska jag få till en budget? Plus att nu höjs liksom min hyra. Alltså den höjs typ med 400 spänn. Min hyra. Så då behöver jag ju ännu mer liksom pengar för att generellt både ha råd med nöjen, mat och kanske kläder. Kläder var också en del som gick åt förra månaden, för att jag behövde nya skor och kanske liksom nya mjukisbyxor.
ny t-shirt grej. Och det är, även om det liksom inte är märkeskläder, så är det ju liksom ändå dyrt. Jag letar ju alltid efter billigaste, för att det funkar lika bra. Ja, nu går vi tillbaka till den där debatten som jag haft på Telonym i flera jävla dagar. Att märkeskläder, det är inte värt. Du betalar så jävla mycket mer för märket än vad du betalar för själva kvaliteten. Om vi säger någon som inte har något märke på sig, eller typ Jack and Jones t-shirt. Säg att jag betalar typ kanske 90 kronor för en sån t-shirt. Jämfört med om vi säger Gucci, som farmer kanske ligger på typ, vad är det billigaste de har? Typ på 3000 eller någonting. 2000-3000 för någonting. Och det är ju, alltså det är ju fan sjukt. Och sen kan folk bara randomly sitta och argumentera och tycka att jag är fattig och dum i huvudet som inte köper märkeskläder. Men märkeskläder är ju bara skit. Är inte det, det är ju logiskt att du betalar mer för märke, för att det är ett mycket mer kända märke, fler köper skiten, det är liksom dyrare skit. Det är väl visserligen någorlunda kvalitet, men det är fortfarande inte bättre än om man skulle köpa billiga utan märken. De här mjukisbyxorna jag på mig liksom, det är väl typ H&M's standard ish, Hennes & Mauritz standard mjukisbyxor. De är hur bekväma, hur sköna, liksom har inga problem med dem överhuvudtaget. Och de håller lika länge som, om vi säger typ märkeskläder. Varför jag kan säga det? Inte för att jag har köpt märkeskläder någonsin i hela mitt liv, för jag skulle aldrig göra något sådant. Så jag har hört av andra, dels större kreatörer som har pratat om det. Sen har jag hört andra personer i min närhet som har pratat om att de spenderar jättemycket pengar på liksom märkeskläder. Och de bara, det är inte värt det. Och sen har man själv tagit reda på statistik och grejer om att det är liksom inte bättre kvalitet. Det är bara märket som är liksom, ja men, släppa ett Gucci-märke på den här random t-shirten. Boom! Nu är den värd fan 3000 kronor. Det är så jävla bullshit. Tillbaka till ekonomiproblemen. Jag saffrar fortfarande från skiten. Jag vill ju ha körkort liksom till sommaren, men nu har jag behövt ta sparpengar och grejer för att ha råd med liksom mat, för att jag har bränt så mycket på både skor och, you know, sprit. Och sprit kommer inte ens bli tal om fråga den här månaden, för jag har liksom inte råd. Jag kanske har råd med en flaska på 211, men inget mer. Liksom, nej, inget mer. Och det i så fall måste jag verkligen ha räknat ut att jag ska kunna ha råd med det och få ihop ändå liksom en budget för att kunna handla mat. Matpriserna stiger fort som in i helvete också. Och allt är bara kaos. Hyran stiger, elpriset har stigit. Jag betalade för bara någon månad sedan dubbelpris på mitt el. Vilket är helt sanslöst. Men det är bara, alltså liksom, det enda man får göra i en sån här liksom situation, det är att acceptera. För utan acceptansen så kommer du att stå och stampa och sitta och klura på någonting som du egentligen inte riktigt kan lösa. Att se framåt på problemet, att inte hålla sig liksom till budget, det är ju det jag får göra. Och det är ju det de flesta gör. Och jag har problem med det. Alltså generellt behöver jag hjälp för att hålla mig till budget och inte göra impulsiva köp som igår, till exempel att spendera lite pengar på mjölkchoklad och så vidare. För att jag har egentligen inte råd. Och visst, det är en liten summa och då tänker man, men då är det värsligt, då kan jag spendera det. Nej, det kommer bli dyrt om du slår ihop de där impulsköperna till slut, så kommer det ligga över en tusenlapp redan. Och sen mat också, alltså jag måste börja liksom göra riktig mat. Det går inte att leva på, you know, från restauranger. Det gör ju inte det. Och det måste jag börja ta tag i nu, även om jag liksom, det är inte så enkelt. Det är jättefarligt och dumt för mig att jag kan bara liksom beställa via internet, you know, vad som helst. Och så dras det mycket pengar, mer pengar än om jag skulle gått dit själv. Men jag orkar inte för jag är så hungrig. Problem i livet, yes, I know.
generellt så tror jag inte det här var så mycket mer till det här podcastavsnittet. Vi skulle kunna dra upp debatten om religion och ateism. Ifall ni vill det så får ni fan med tre saker i en smäll. Varför jag inte tror på någon gud. För det första, varför skulle det finnas en gud? Vi har hur mycket ondska, hur mycket elände som helst i hela jävla världen, och det ser inte ut att bli bättre. För det andra, de som är kristna, de använder filosofiska argument som man varken kan bevisa eller motbevisa. Filosofisk bevisning, det säger ingenting, för det har ingen med logik eller vetenskapliga bevis att göra. Någonting som du ens kan se. Om Gud hade funnits, varför visar han sig inte och liksom visar sig och säger att men jag finns faktiskt? Istället för att man ska behöva tro på skiten, och då ska man tydligen se honom. Men jag har ju själv tekniskt sett varit kristen när jag var liten, på grund av min mamma som höll på jättemycket, och nu har jag ingen respekt för henne. För att senaste samtalet jag hade med henne, eller ja, näst senaste, var att hon sa liksom att ja, men ta ditt liv då, ta ditt liv så kommer du till helvetet och en massa skit. Jag skriker liksom, djävulen ska ut ur Julian i Jesu namn. Alltså det är så jävla skumt beteende. Och jag har ingen anledning att liksom ta och respektera. För att jag tycker att generellt så respekterar hon ju aldrig oss, eller mig för den delen. Och hon sa ju själv att hon älskade ju Gud mer än mig, vilket betyder i sin tur att det förklarar varför jag inte riktigt känner att jag var älskad när jag var barn och väldigt ensam. Jag var ensam ärligt av min barndom och saknar den här bekräftelsen. Och det är det som jag har problem med idag, att jag behöver liksom mycket mer bekräftelse än, om vi säger den, jag menar generellt när människa, de behöver inte lika mycket bekräftelse eller känner, man vill ju ha bekräftelse självklart, alla vill ju ha det, men inte på den nivån så att det blir jobbigt. Och det har gått så liksom för mig. Dels på grund av mitt egna fel, för att jag valde att vara en terapeut åt min morsa när jag var 12, och hon grät ut till mig och berättade en massa skit om farsan och så vidare. Men you know, det berör mig. Det är liksom det hamnade på mig. Och skrek och skit och grejer. Det gick åt helvete, kan man säga. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag har massa problem som jag kan inte leda ut. Det blir en konstig podcastavsnitt. Det är mest bara jag som rantar och ventilerar ut, för att jag känner att det kanske är någon som liksom känner igen sig i det här, har något tips, ekonomiskt tips, förutom det här med att följa budget, om de tyckte det var en bra idé eller inte. Satsa mer på sjungandet. Ja, men det blir problem, för mina grannar försöker just nu få mig vräkt från min egna lägenhet. Jag betalar redan jättemycket för lägenheten, och där hörde jag en smäll. Antagligen någon som bankar i väggen. Alltså, jag orkar inte. Nej, jag orkar inte. Det är så jävla drygt. Och det kommer jag vara helt ärlig om. Är det någon som kommer fram till mig och frågar liksom hur jag mår, ja, då kommer jag säga straight up sanningen. För varför skulle jag ljuga? Finns ingen anledning. Everything is behind the smile. Yeah, and I have no problem to turn away that smile. Jag använder det mestadels bara för att liksom, you know, hitta någon typ av social och positiv energi, för att för mycket depp det gör sig att man mår skit generellt. Men jag har ju också världens bästa arbetskamrater, så att jag känner liksom att jag, men det kommer bli nice att jobba ändå. Och you know, försöka liksom distrahera sig själv och tänka på någonting annat för typ fyra timmar liksom. Det ser väldigt mycket fram emot det. Och om vi säger, nu går jag tillbaka till debatten igen med kristendom och ateism. Om vi säger att fan är mig, ja men okej. Okay. Då ska vi ta ett filosofiskt argument som kan säga lika gärna samma sak om Gud finns eller inte. Det flyger små jävla pappersnäsdukar över mitt huvud just nu. Ja, jag kan inte se dem. Nej, men det kan inte, jag ser dem just nu. Alltså. Det flyger fan pappersnäsdukar ovanför mitt huvud. De säger till mig att du är jättevacker som du är. Ja, men jag ser dem inte. Ja, men de finns där. Det är en objektiv sanning. Det är liksom, det är 100%. Eller att fan mig små korvar. Korvarna som man ser fan mig i någon jävla grillkiosk. Nej, men det är Gud. Det är bara små partiklar liksom. Det är Gud. Gud, de styr hela vårt liv liksom. Korvarna har all makt i världen liksom. Jag tror på korvismen. Det är så, jag tycker det är så dumt. Och att sitta och argumentera, det är ju en oändlig loop, för att man måste ju gå in på filosofiska argument, och då till slut märker ingenting sens ändå.
Och sen så säger kristendomen att Gud är god. Är Gud verkligen god? Om vi tar en statistik på Bibeln, som är liksom kristendomens heliga bok, och så jämför vi med hur många är det som Satan har mördat och förstört livet för, jämfört med hur många som Gud har fucking brakt om livet. I både Moses, då farao vägrade släppa Israels folk, alltså Guds folk, så mördar han varenda förstfödde son liksom som tillhörde faraos folk, för att då han vägrade släppa Israels folk. Sen så i Noas ark dränkte han miljontals människor för att han tyckte de var onda. Och vad definierar ond? De som bryter 10 Guds bud. Att du ska inte tro och hylla någon annan mer än Gud. Och här är ju liksom grejen, har jag ett bra självförtroende och liksom ser att jag kan klara saker och boostar upp mig själv och är stolt över mig själv? Nej, det kan bestrida den där Guds 10 Guds bud. Det är så jävla bara, men vad fan, så jag ska inte tro på mig själv, jag ska bara tro på Gud. Ja, okej, okay, det blir ju jättesmart. Tro på någonting som inte finns. Yay. Kul, det guidar mitt liv. Sorry alla som är kristna och tittar på det här, men jag har, om någon skulle faktiskt vilja höra, en hel jävla debatt och alla mina argument. Det här är bara bråkdelen utav det. Jag har hur mycket som helst att faktiskt säga som är mina argument till varför jag inte tror att Gud finns. Abrahamiska religioner eller vad de heter, det är bara liksom alla de som har en gud, det är bara rena bullshitten, och vi människor har skapat det. Gud är inte bara liksom, om vi säger det finns svart och vitt, Gud är inte bara svart eller vitt. Han är gråskalig, precis som människorna. Han liknar människorna mer. Varför? För att det är människor som har skapat Gud. Punkt slut. Och ja, det är ju därför han liksom gör såna saker. Och om vi säger att det inte existerar så mycket ondska och grejer, jag kommer ju hamna i helvetet om han finns. Jag kommer hamna i helvetet. Förtjänar jag att hamna i helvetet? Egentligen inte. Det enda, jag tror inte på Gud. Varför jag inte tror på Gud? Det är för att jag ser ingen logisk förklaring till varför jag skulle tro på Gud. Och det liksom, det säger allting i hela innebörden. Liksom, kan någon säga ett enda argument som är en logisk vetenskaplig förklaring till om Gud finns eller inte? Liksom de argumenten som finns, inte filosofiska, för att det kan vara vad som helst. Det kan lite vara vad som helst, och det har inte riktigt någon liksom grund. Objektiv sanning, ja men då kommer vi in på det. Vad är objektiv sanning? Ja men att någonting finns och att liksom det är 100% säkert att det finns. Gud är en objektiv sanning tydligen. Men här är grejen, hur ska du kunna bevisa det? Det går ju inte att bevisa. Objektiv sanning kan ibland inte, alltså det ska ju kunna ändå gå att bevisa en objektiv sanning. Subjektiv sanning, subjektiv moral, det är ateism. För att vi väljer liksom det vi vill se mening med livet. Till exempel vänner, ha kul och liksom leva livet och njuta av de små stunder man liksom njuter av livet. Men resten så nej, och det är tydligen helt jävla bullshit enligt kristendomen. Det spelar ingen roll vilken liksom kyrka, kristen kyrka man är med i. Det hela är bara liksom tro på Gud. Ge mig ett argument till varför som är logiskt till varför jag skulle tro på Gud. Ett logiskt argument, förutom att det är gemenskapen i kyrkan. Men jag vill inte ha någon del av den gemenskapen, för jag tror inte på Gud. Jag vill inte prata om någon random, ja, helig ande som har mördat dessutom miljontals människor och inte alls fan med bara god. Han är snarare som en diktator. Han är fan med som Putin. Ska liksom bestämma, regera. Han äger allting. Han har skapat universum. Han är skaparen av allting. Han vet exakt allting som kommer ske i framtiden. Och han har ju ändå gett oss, enligt kristendomen, det fria valet. Han har ju också skapat ondskan. Han har ju ändå skapat Lucifer. Han är ju skaparen av allting. Så det är ju ändå hans fel att det finns i så fall ondska. Ändå, om man går tillbaka till det. För det är ändå han som har skapat det. Och det spelar ingen roll. Har han gett oss fri vilja, då vet han ju ändå vad det skulle, liksom vad som skulle ske när vi får den fria viljan. Vad Lucifer gör när han får den fria viljan och vill se sig själv större än Gud. Han visste ju vad som skulle hända. Och här är min teori till varför han gjorde det. För att han vill visa liksom sin stolthet, sin dominans av att besegra
ondskan. Och det är helt förjävligt, tycker jag. Kort och gott, det var det här avsnittet av Jöllepodden. Vill ni höra mer tankar och skit om det, så I guess lämna en kommentar om det. Jag har inte så mycket mer att säga. Det blev ganska random avsnitt. Jag är generellt kaos i huvudet och stressad. Jag behöver få komma iväg till mitt jobb, så att det är därför. Men vi får höras. Ha det gött. Lämna en kommentar om ni tyckte om det. Och skriv vad ni tyckte. Vi hörs. Peace.